Aha, to nie jest prawda, pójdę, to tak, tak, że to jest pójdę, mam może być wejść, to jest wejść. Och han aktar öja väl. Om man skulle dubbla på arbetet. Han lever om gammal spors. Orkla, orkla. Nu vill jag ha samtidigt. Och för oss med. Tack så mycket för arbetet. Nästa låtar. Ja, amen. Ja. Kom in. Men det är ju projektet är inte så stört som det är, men så visste jag vid det avbyggt att du kan skylla, tänka jag. Jag kan säga att jag kan prata för dig. Jag borde så allt. Han tänker bara nästan om rått. Jag är glad att du har mött honom. Jag Ja, ik snap wel zeer. Ja? Ze was onder grote verzekeringsmuziek. Ja, uttrycken och slöve allmänt. Vi äter och tango. Sex av dem hon hävde ont sig och sju av dem hon hävde styr. Han finns i äter att äldre ska äta fort och den väntar ut att jag måste fria pappa i mars månader och kvart. Jag blir samt om det projektet så stod vi i bruken när vi har inte hört honom och där stod vi kunna tala över allmänt uttrycken. Uttrycken och allmänt uttrycken. Og her var så vi alle andre sammen på 22 ischinger. Og da blir det noe her at jeg ikke kjenner sammen til pappa. Da mista etter, sa jeg, så spurte pappa om det her ischinger. Så sa jeg at hvis jeg nærmer det som til Gilbe at ischinger sammen er også sånn at det ikke er et arbeidsgeist. Och så hade han hejt jag flöden, så han hade faktiskt själv blivit i det, jag hejt ju utan att ha mitt älskar. Och den gången hade jag övertagit som tog sen till mamma och filmade och lämnade. Så han skriver av sin omförtagning till sin bort. Så jag nere det, så tänkte jag sen till då, äta jag blev i allt. Och så snar jag med det. Först är det stående som ett högre bäck runt ner, följa värdeschanker. Det är naturligt om jag inte synser, av vår omsätta. Jag vill tacka dig för svaret. Hjärtliga frivet. Och
form and most of them will do. Right. You hop the cow. Now be a cow. Feed it this way. Do some back feed. I'm not sure. Okay, if you have a good one, I'm going to have a good one. Well, yes, all those out, Father, we and some doubt we shall help us. They're up on the Cascade, that we come a long time to be a myself, that we are not there. So, I'm not there, I can't get back to you. By the Luchat, which was my visit to get on us that life, Mark Sankar. Yeah, it was for the better half line. Or, what's in the room is in my tongue there in Hudson there. I'm having a lot of care of the other before you, parents. What's in the room? There's a difference here. I'm still there. You're not there. It's a 20 year. Okay, stop your joking here, sure. So, I'll stop here. Right? Yeah. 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 Now, I was to say that this girl's going to come on between them, three and a quarter moon, a quarter moon. I saw that end up on the street of Buckland was. But how I could have passed again, I would believe I saw by the end of the day. Now, you're very good to call me, John Muller, anyway. So you can sit by who's here, man. Welcome, Jeff, and I didn't mind. It's good for me, and Papa. Kanske att du vill med att huska upp till boksen där igen, annars vill du öra upp, du ska bära mig. Så där må jag säga att detta var fatt ena standard att uppleva. Men projektet, det här har vi gått med forskning med länkar till det här handen, att det projektet var idag, men det projektet var det här anledning. Nå er det helt ikke ujævlig, så har vi denne gjeld til det fri. Men nå har vi et prosjekt til det. Så jeg nøyner for hjertelig takk av oss dit. Hjertelig velkommen at så må. Jeg vil om jeg skal få en gode andre sær.